stycken, jag har fått mycket hit, men jag byter ju om efteråt lite. Du vill ju ha någon bil tillsammans. Ja. Jag har inte fått dem än. Nej. Jag har tagit till dig redan. Vill du skriva in dig? Är du sekreterare här? Ja. Finns det någon möjlighet att yttra sig? Idag. Du får fråga ordförande om inte en sekreterare. Nej, det finns det inte. Det är bara de som är valda ledamöter i fullmäktige som får yttra sig i fullmäktige. Det är ingen yttrandefrihet här inte. I USA får man tala 3 minuter som medborgare. Då får du åka till USA och tala. I fullmäktige i Sverige får bara de som är valda ledamöter tala i fullmäktige. Och var får vi tala? Ja, det kan inte jag svara på, men inte här i alla fall. Det här är generationsskiftet som dokumenteras. Då är vi på 158 förteckning över medborgarförslag som inte har slutbehandlats. Någon som kan säga ordet. Inte på mig till något beslut. Jag önskar ordet. Är jag. Och då finns det bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan få mig till beslut eller med förslaget? Sven Gustafsson, det är lika bra att du går inte bort. Ja. För Sven Gustafsson är precis den mannen som har tagit mitt barnbarn. Och då är Mötesslokalen. Det här är de som får tala, det är de som är valda i Haninge kommun. Det är jag, som sagt, redan ett år sedan. Och det är ni som står under falsk valmyndighet som är ett businessbolag i Romarriket. Och jag har ett meddelande från urfolken från första Sveriges instans. Det är urfolk som har bott här i tusentals år. Och det här är order från urfolkskonungen Leif Erlingsson. Leif av Gudelandet och Östersjöväldet. I akut krigsnöd under pågående massmord och terror av Sveriges medborgare och urfolk. Med vädervapen, digital chipisering, masssterilisering och lågkokning av alla barn. Med 4G mikrovågsvapen i alla Haninge skolor. Hallå. Är ni alla avskedade? Hallå. Som har medfört till den här krigsutövningen. Och ni måste söka anställning hos Sveriges konung Leif Erlingsson. Som är en laglig urfolkskung. Och ni alla kommer få besked om detta. Och genocid mot våra barn och barnbarn stoppas nu. Nu måste vi gå. Ni rör inte mig. Du har inte rätt att tala just nu. Det har jag alltid, det är yttrandefrihet. Ja, men inte just nu. Grundlagar som dessa herrar ser inte till att de tillgodoses. I USA kan varje medborgare tala i 3 minuter, men aldrig i de här samlingarna. Dig att lämna möteslokalen. Det här är de som får tala, det är de som är valda i Haninge kommun. Det är jag. Som sagt redan ett år sedan. Och det är ni som står under falsk valmyndighet som är ett businessbolag i Romarriket. Och jag har ett meddelande från urfolken från första Sveriges instans. Det är urfolk som har bott här i tusentals år.
Och det här är order från urfolkskonungen. Leif Elingsson. Leif av Gudelandet och Östersjöväldet. I akut krigsnöd under pågående massmord och terror av Sveriges medborgare och urfolk. Med vädervapen, digital chipisering, masssterilisering och lågkokning av alla barn. Med 4G-mikrovågsvapen i alla Haninges skolor. Är ni alla avskedade som har medfört till den här krigsutövningen. Och ni måste söka anställning hos Sveriges konung Leif Elingsson. Som är en laglig urfolkskung. Och ni alla kommer att få besked om detta. Och genocid mot våra barn och barnbarn stoppas nu. Nu måste vi gå. Ni rör inte mig. Du har inte rätt att tala just nu. Det har ju alltid det yttrandefrihet. Ja, men inte just nu. Grundlagar som dessa herrar ser inte till att de tillgodoses. I USA kan varje medborgare tala i 3 minuter, men aldrig i de här samlingarna. Kom nu. 10 minuter. Kom. Jag har dina grejer här. Kom. Inte när vi blir utanför. Men det är min tur. Men då ska vi inte jobba här. Kom nu. Vad ska vi ha tagit an? Om du har dolda saker här att göra. Så. Till alla. Pratar, då är det de som har ordet. De är massmördare och de låter inte någon säga ordet. Men det har inte med saken att göra. Jo, det har det. Nej, det har inte med saken. Det har det, visst det göra. Massmördare får inte stå där och tjafsa när människor och barn dör. Så är det. Det är den där avstängd. Lyssnar du på mig? Vi kommer att checka att det är anställningsbegäran. Ni måste ge er till Sveriges medborgare och utfolk. Men man får inte bryta mot reglerna som gäller här. Regler är inte lagar. Nej, men du får inte komma hem i min bostad och börja. Det här är ingen bostad, det här är vårsocken. Och det här är ingen kommunistisk manifest som ni får hålla enligt. Och bara snacka så här, som inga barn skulle dö nu i era mobilkopningar i skolor. 4G-mobilmodem är installerade i varje klass i den här kommunen. Modem. Vet ni? Jag tror inte att du har kompetens i den här frågan. Jag arbetar med strålsäkerhet. Men vad jag vet så är det så att man säger att man får inte tala förrän man har utdraget. Jo då, i rasten får man gärna tala faktiskt. Nej, alltså, det men inte för att jag vill. Här får vi prata mycket vi vill. I USA kan man tala 3 minuter, men här får man aldrig tala. Så det är inget, det är okonstitutionella regler ni har anlagt. Det är yttrandefrihetens skyldning. De reglerna som gäller här, de gäller här. Det är därför barnen dör. Att ni har sådana här massmörda regler, att vi får inte ens yttra vår yttrandefrihet. Massmörda regler, ja, det jag förstår inte. Men du kommer få e-post. Men ja. Lova mig att du kommer läsa det också. För vi skickar e-post till er och ni läser inte. Ni är så lata. Och barnen dör på grund av er. Ni får så mycket e-post. Men det här kommer vara ett e-post från urfolkstinget. Och det heter Baltic Indigenous Court. Vilket urfolk tillhör du?
vi är ju Östersjöurfolk. Det är de urfolk som fanns i Sveriges rikes första statsförordning. Om du kommer ihåg 1634, då var det också Preusserna var med i Sverige. Liderna var med. Och preusserna har mördats ut. Det språket har likviderats. Preussiska? Är det tyska? Nej, det är preussiska. Det är baltiska språket dessutom. Det är inte germanska. Men alltså såhär, folk dör ut, försvinner. Språk försvinner också. Så det är liksom en naturlig del. Nej, det är inte naturligt. Det pågår en stor maskin. Vi kommer att skicka till er e-posten. Och ni måste läsa. Annars ni kommer att av våran urfolksting dömas. Och då kommer ni kallas till gallistenen. Så är det. Den i Västerhaningen? Eller det här? Där i mitten, ja. Den gallistenen. Ja. Ja, det ska jag också. Så vi har de rättigheterna att återinföra urfolksting om ni inte ens låter oss tala. Ni hör inte vi har ju erkända minoritetsgrupper i Sverige. De är olagliga. De är också kriminellt ansatta av den härskande eliten, vilket är ju Talmud-folket, som har helt annan jurisdiktion. Och de är inte urfolk här. De bara vill vara privilegierade. Är du född i Sverige? Mm. Och vem är du då? Vilken urfolk tillhör du? Vilken är det, Dalarna eller? Nej, så Svealand. Ja, så ni kommer alla få möjlighet att sluta begå sina brottsliga verksamheter. Och tiden är väldigt kort. Nästa sommar kommer de verkligen att bränna ut oss, så som de gjorde i Kalifornien. Vet du vad som hände i Kalifornien den här sommaren? Det brann en. Och det var inga naturliga bränder, det är. Okay. Det var ju laservapen. Så det här är verkligen vapeniserad krigföring. Alltså. Ja. Ja. Okay. Och även, du ska veta att 4G och 3G är också militära utrustningar. Okej, okay, men har inte du också? Det är väl det? Alltså, det är väl jo då, men ingen har certifierat barnen att använda dem. Nej. Och de verkligen blir sterila. Så det kommer inte finnas nästa generation med det här vaccinationsvansinnet som är helt, ingen av er pratar om. Ni är helt anställda av Rothschild-maffian. Ni är helt, den här Kristensson som Gustafsson. Jag är inte moderat. Är chef. Kristensson är chef för Gustafsson. Och de har ju faktiskt barn stöldsmaffia från Kina och från Sverige. De bara kör det här LVU helt ostört. Och ingen får komma och prata till er. Ni sitter här som... Alltså, du får prata med mig nu. Ja, du är ju faktiskt underbar. Nej, men alltså så här, det... Men du kommer att säga att du kommer få skit för att du pratade med mig. Av din partiledning. Alltså, demokratin, jag tror på inte effekt, jag tror på demokrati. Men det tror jag också på att liksom, jag förstår, jag håller med om att du ska bli utkörd. Du kommer få mycket i samhället, tycker jag är rätt. Men då kan väl också lyssna på det här, så att jag i alla fall har att säga. Men ingen av dem någonsin ringer till mig eller skriver till oss. De är alla anställda av Rothschild. Du måste förstå det. Det är också det. Att du kommer förstå det. Du kommer ge, efter att du läst vårt brev. Ja. Du kommer förstå hur det fungerar. Jag vill säga något. För det är ju helt enkelt deras visikort. Ja, okay. Och deras masterkort. Och det är en artificial intelligence computer som finns i Kina nu. Och ni sitter här och låtsas att allt är så bra och pratar om total bullshit. Har vi fått tag i henne med Miljöpartiet? Vad sa du? Miljöpartiet. Sverigedemokraterna. Ja, vad underbart att ni ändå försöker. Men det är så enkelt att ordna allting. Det är bara att fixa urfolksting. Ni har rätt att hålla urfolksting. Men Sametinget har vi. Sametinget är inte urfolk. Samerna är finnar. Samer är samer. De har inget... Det är inte svensk... Det var inte svensk. Men ni på SD, ni är ju vana också. Känner ni lite urfolk, eller?
Jo. Och nu blir du ännu mer för att stå på apan med ditt. Nej, men ni kan så lätt ordna upp det här genom att köra urfolksting och använda våra urfolkspengar som vi har redan ordnat. Och vi har urfolkskung. Jag får vem är kung? Leif Eriksson. Leif av Östersjöväldet. Leif Eriksson. Av Östersjöväldet och Gudalandet. Vad heter du då? Dennis. Dennis Svar. Askling. Tack så jättemycket att du kom och pratade med mig. Tack snälla. Ha en fin dag. Ja, detsamma.